Welcome to Back on Back from the Dead. Tillbaka igen. Kommer till dig som Askungen. Bara ber om lite pengar. Jag är inte någon änka, men jag behöver någon att gifta mig med. Så jag kommer i på ditt knä. Hon var så snygg, tänkte från början att jag kände mig så trygg. Nu känner jag mig bara så konstig. Var är min kompis? Jag vet inte vart han är nu. Varje dag när jag lägger bars. Ja, du vet, det går så bra. Bajta som en kobra. Ja, du vet. Du kan catcha mig på K-special, för du vet jag är så bra. Tower to devour. We see a tower. I have the power. I'm not a Power Ranger, but I have a... I haven't met a stranger. Because I don't like to be in danger. Stranger danger. Stranger danger. Like a Power Ranger. Because I'm not a samurai. I'm the swag. Swag boy. I'm the swag guy. Det var nice. Vad tyckte du om biten? Det var nice. Masks. Wax on. Nej, mask on, wax, max on. We get a lot of coins here. 400 yen. Hur mycket är det? Lasen, just like your lagson här uppe på svenska. I've been coming to this river since I was 5 years old. We went here yesterday, but the other side of the road. Very beautiful out here. People are sitting. We are going to a coffee place. Vi ska till ett café. Where Edwin can study. Ja, alltså verkligen, det här är, ja precis, det här kanske, man kanske inte öppnar förrän ikväll. Ja. Jag kan inte beskriva det. Okay. Det är ganska lätt där. Det finns inget som motsvarar det. Vad var det? Var det du är? Djupt in i skogen. Mm. Och så gick jag och det var väldigt svårt att komma fram. Och till slut så kom man till en plats man inte kunde komma vidare. Mm. Och sen så när jag vände mig så såg jag att det stod liksom överallt på träden stod en varning för aggressiva apor. Oj! Här var det vilda. Trevlig liten tur. Are you ready? Det ska ta 29 minuter. Mm. Då går vi. En timme. Ja, en timme. Mm. Ja, det låter bra. Ganska fridfullt. Oj, jävlar i hovet. Jävlar i hovet. Ja, kakbo. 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 Ser inte så mycket på kameran. Ja. Det är för lite. Vi går vidare. Här får man inte ramla ner. Står det. På japanska. Jag tror jag i alla fall. Man får inte ramla ner. Jag gillar tidsresefilmer jag ju. Back to the Future är min favoritfilm. Mm.
Jatta! Alltså det här är ju mäktigt alltså, måste jag gärna säga. Fascinerad av att se att jag vill ju veta om finns det liv på andra planeter. Ja. Mm. Men det gör det ju, om man tänker logiskt så borde det göra det. Mm. Men jag är ju liksom inte intresserad av, eller ja, det är väl lite då, men jag är inte liksom så här jätteinsatt i hur växer ett träd liksom. Nej. Men jag vet att det växer, eller så här, det behöver vatten och det behöver näring för att växa eller så. Mm. Jag har ju varit insatt i vetenskap, men jag har inte varit så insatt att jag vill bli någonting i det området. Ja, men det är samma sak med vind till exempel, det är sånt typ att om vi säger att det kommer en ny upptäckt, nu har jag hittat den här stjärnan, då går inte jag igång på det liksom. Det är inte det som, så här, jag går alltid igång på vinden liksom. Men det är typ oberoende av nya upptäckter. Alltså just det här, att det finns där ett, liksom, vad ska man säga, ett svart hål av saker vi inte vet. Och det är hela tiden driver intresset typ. Att inte just att man jagar efter att veta mer och mer. Du vet så här. Ny planet. Det är liksom inte, det är inte så spännande tycker jag. Just det här, bara det här. Det där vet, som man inte vet ut. Som alltid typ kommer finnas där. Mm. Nej, liv finns på Jupiter och på månen har de hittat bakterier. Ja, just det. Ja. Så, men det kan ju vara, det vet man inte. Man vet ju, eller det är ju en av de mest vedertagna teorierna om varför människan finns. Eller varför liv finns på jorden är ju... Att vi kom med en komet någon gång för jättelänge sedan. Som pyttesmå bakterier. Intressant. Den här rymden är ju stor. Stor grej för mig som också. Mm. Jag gillar det. Kent och boys. Kent boys. Vi kan skanna deras Instagram där. Kolla deras Instagram där. Det heter inte dumplings, det heter ju, vad heter det? Gyoza. Gyoza. Svirnhause. Tja! Nu är jag hemma från en dag i Kyoto. Vandrat mycket idag. Jag var på 7-Eleven. Alltså, jag måste bara rekommendera er det bästa snackset i Japan. Det är de här nigirisarna. Och det är fan, det är nog det godaste snackset någonsin. Alltså, det här, det är jävla. Om jag kunde gå hem efter krogen hemma i Sverige, om jag kunde gå hem och köpa en sån här, om man hade mått bättre då dagen efter. Det är ju allt annat än nyttigt, men eller sjögräs, sushi ris. Och sen här var det shrimp och majonnäs. Shrimp and majonnäs. Så jag hade varit så glad om jag hade kunnat äta det hemma. Alltså det är helt sjukt vad man går. Men här idag. Här idag. Vi hörs imorgon. Meh.